senaste dagarna så har det i stort sett enbart när det gäller det svenska landslaget handlat om Kim Andersson och hans axel, Malin. Vad är status? Kim Anderssons axel är ju inte bra. Riktigt hur illa det är vet vi inte ännu. Men det fick förbundskaptenen att agera igår. De ringde in Mattias Zachrisson. De har ju en liten svår, besvärlig situation där på högernio i och med att Johan Jakobsson redan är skadad, ljumskadad, som fick tacka nej under förlägret till VM. Sen har man även Albin Tingsvall som har tackat nej till landslaget sen tidigare. Så man ser till den här 28-mannatruppen som förbundskaptenen hade välja på, så var det bara Marcus Dahlin kvar där på höger nio. Och där valde de istället att ta in en högerkant, Mattias Zachrisson, som även kan gå på höger nio. Mm, jag ska också säga det att Anton Hallén fick lämna truppen här. Vad tror du att Zachrisson kan tillföra? Först och främst är han en väldigt bra kontringsspelare. Jag tycker att han har väldigt bra kvalitet i sitt försvarsspel. Ja, han är måltjuv. Han gör många mål. Det har man ju sett inte minst i Füchse Berlin den här säsongen. Men ja, att han ska ta över eller Kim Anderssons roll, det tror jag inte riktigt på. Mm. Så här säger Zachrisson själv om vad han kan tippa. Mattias Zachrisson, ganska hektiska dygn. Berätta. Ja, det kan man lugnt säga. Det har gått riktigt fort. Igår morse låg jag på BB och idag är Katar och precis tränat. Så det har gått fort, men jag känner mig redo och det känns roligt att vara igång med handbollen också. Gassas in i hetluften direkt mot Frankrike. Hur känns det? Jo, men det klart känns roligt och det är väl nu det börjar hitta till också en gruppfinal här. Och sen drar åttondelsfinalen en gång om två dagar, så man kommer in i det roligaste som börjar nu. Alltså det känns roligt och jag känner mig redo och ska göra mitt bästa för laget. Och mot Frankrike dessutom. Är det pirrigt? Nej, just nu känns det. Ju närmare matchen man kommer så kommer man väl pirra till lite, men det är bara roligt och det är en skön känsla.